Det var länge sedan, eller hur? Ja, det har hänt väldigt mycket för mig den senaste tiden. Jag har fått en dotter. Hon är snart, där ser jag henne, 2 månader. Jag får inte stå still, för då skriker hon. Då ser jag lite med Bellitam här. Hallå Bellitam! Bara köra på så får jag berätta mer vad som har hänt mer då. Sen sist så att säga. Just nu är vi på väg till biblioteket. Och jag ska hämta ut mina betyg från gymnasiet. För jag har tappat bort dem. Eller om man kommer bort i flytten. Och jag har ju flyttat också det. Så det kommer ju bli framtiden en lägenhetstår. Nu har vi fått ordna lite. Vi har bara bott där i drygt 1,5 månad. Så ja, men häng med idag. Och det är kyligt men uppfriskande ute. Ses om en stund. Tja då. Nu har jag varit och hämtat ut lite betyg. Det är svårt att gå med både betyg, vagn och hund i handen. Men ja, jag filmar inte där inne för att jag tycker att det är lite privat, kanske för vissa. Så vi fortsätter på stan. Häng med! Så där nu hemma, jag... som sagt var på bibblan. Sen så slut. Jag bor 4:e våningen så att det är så himla. Och sen tänkte jag på bebis och lite grejer. Han hade ingen påse med mig, typiskt nog. Bibblan hämtade betyg. Sen var jag hämtade ett paket från apoteket. Sen var jag fyndade på myrorna. Jag måste dricka, jag är så törstig. Gud, och så bara rinner det från ögonen. Så, ja, men då ska vi väl se vad vi har införskaffat då. Jag kan visa upp lite här. Här är mina betyg då. Det var betyget. Sen köpte jag på myrorna. Köpte jag den här boxen med alla Sex and the City-säsongerna. Jag har haft den här innan, men de vart repiga. Eller var repiga. Det bara hade en DVD-spelare som repade upp dem. Så, ja. Då har jag hela säsongen här om jag vill kolla på. Så på myrorna också så köpte jag de här till Alissa. Ett par vårskor. De är lite använda men ja, inte så värst faktiskt. Jättefina tyckte jag med jättefina broderier här med rosor. På tal om rosor så har jag en dotter nu som är 2 månader som heter Rosa. Hon föddes den 5 december. Jag kommer visa henne lite sen. Hon gungar här. Vänta, jag kan se här. Och sen så var jag på Hemköp och hämtade ut Winterbox. En apotea här. Så jag tänkte vi ska öppna den. Jo. Vart man nu gör det här. Här står det riv här. Så då antar jag att man ska riva där. Oh, vakna inte. Det är inte så lätt för. Åh, gud. Jag har ju blivit besatt av städning och sånt nu när jag är hemma. Där på när jag hinner så tycker jag om att jag tycker det är jättekul att städa. Jag har jobbat med att städa. Men det tog så mycket på ryggen och det, nej, men det var väldigt tungt jobb, men hemma så där så tycker jag det är kul. Och då köpte jag faktiskt den här från Scrub Daddy. Jag har redan Scrub Daddy svamparna, eller sponges. Och det här är deras Scrub Daddy Magic Multi-Surface Cleaner med lime och mint. Minta heter det förresten. Ska jag lukta på den här? Oh my god. Oh, det luktar jättegott. Det luktar väldigt mycket citrus. Så den ska bli kul att testa.
tillsammans med skrubbar i Spanien så att säga. Sen har, så köpte jag ju Alvedon till lillan. Såna här suppar. Om man får feber eller har ont eller så. Och så köpte jag 3 stycken paracetamol. Kostade bara 10 kronor styck. Tyckte jag var jättebilligt, så jag passade på att köpa lite. Ja, nu ska jag faktiskt... jag var så sugen på kaffe. Jag började dricka kaffe. Jag fyndade en mjölkskummare på second hand. Och så skulle jag gå till Hemköp då. Jag var inne på Hemköp. Köpte choklad, men jag köpte... Ja, det. Den har jag typ ätit upp. Nej, den ligger i skötväskan ifall... Ja. Ja, om man blir sugen liksom så finns det där. Men så glömde jag köpa kaffe. Det är därför jag alltid skriver listor och går efter. Men det gjorde jag inte. Jag tänkte, nej men det kommer jag väl ihåg. Något. Så nu ska jag väl bara ta det lugnt. Dricka te? Nej, jag är inte sugen på te. Jag får dricka vatten. Jag köpte den här på Rusta för ett tag sedan. Och jag drack innan väldigt dåligt. Nu dricker jag nästan 2 sådana här per dag. Och det är 4 liter. Men jag är ju rörelse hela tiden så då blir man extra törstig. Så det är väl därför jag har druckit väldigt mycket. För jag, i helgen så hade jag mina barn här. Och mina andra 2 barn, Alissa och Mio. Och då blev det mycket så här springa runt och hit och dit. Och ha. Så är det. Man behöver bara lasjala här lite. Buffa. Eller hur? Ska ni se där? Buffen. Buffen och buffen. Är det buffen? Är det buffen där? Ja, det är buffen. Ja. Vad tänker du på då? Vad tänker Bellisen på? Så. Ja, du ser söt. Åh, jag kliar dig. Åh, jag ska klia dig. Åh, vad sant. Åh, vad sant. Åh, vad sant. Det är så sant. Åh. 11 år är damen. En pick som är mört. Eller hur, Bella? Oj, kommer du ta upp? Eller kliar du ryggen? Rufsi-tufsi-sen. Rufsi-tufsi-sen. Ja, vad säger du då? Vad säger Bella? Ska du chillaxa lite? Eller ska du ha lite godis? Vart är godiset? Ska vi gå och hämta godis? Kom. Nu är det lite stökigt här. Jag filmar golvet. Jag har precis flyttat in på en annan månad sedan. Och när man har bebis så har man inte tid att fixa så mycket om dagarna. Utan det blir ju... Jag kan visa här. Det är inte allt för stökigt. Här har jag organiserat. Det här är nya vitrinskåpet. Och sen har jag satt på massor såna här etiketter. Så man vet vad allt är. Här har vi bakningsgrejer. Och här har vi lite diverse så här... Ja, men pasta, havregryn. Nej, havregryn var ju bakningen. Nej, men sushi-ris, solrosfrön. Ja, ris. Ja. Här nere har jag, där har jag majsstärkelse för jag fick inte plats här. Sen har jag lite köksomdukar, en sil. Här har vi lök och vitlök. Och jag kommer ha potatis här även sen. Och sen har vi lite bak. Vad heter det? Bakformar. Men det var godis vi skulle ha, va? Nu är det lite skitigt på golvet här. Vad ska vi se? Vart är godiset då, Bella? Vart är det där? Vilket vill du ha? Det är goda såklart, säger hon. Det är goda såklart. Kan du ta en själv? Kan du ta en själv? Varsågod. Varsågod. Ja, vad ska jag ge dig? Varsågod. Och så gömmer vi oss. Åh, så gömmer vi oss. Så ingen tar det viset. Thank you.
Amanda, för mig och Rosa. Vi är på en parkering utanför Citygross. Hon ska in och köpa lite energidricka. Och sen ska vi faktiskt till Dollarstore. Och där tänkte jag faktiskt filma lite. Jag tycker det, för de affärerna jag gick på nu, det var liksom, eller förut då, det var liksom så litet. Så jag tycker fortfarande det är pinsamt liksom att filma så där, blogga. Men ni får hänga med dit. Och sen, ja, får vi se vad som händer sen då. Men klockan är i alla fall, vad kan den vara? Typ snart 5. Så, ja. Börjar mörkna på här nu. Så, ja. Yes, så är det. Ses för en stund. Tja då. Handlat lite nu då. Dollar Store, köpte kaffe, sockerpasta. Vi ska göra till Rosas dop i sommar, så extra pris på det, som är sockerpasta. Så ska jag göra så här rosor, om man tar lite rosa som dekor, energidryck, dextrosol till Marcus. Han har diabetes, han köpte jättefulla. Ja, men de är inte så stilrena. Nu fan jag har. Jag köpte en del kakobollar. Marcus är världens godaste gris. Och sen en sån här karlbara borste. Och sen en... Där. Nej. Ska du låna kameran? Jag kommer hit med kameran. Jävla fet baslåda. Om man sannar ett skit, men fokusera på baslådan. Så. Marcus är en bilnörd. Marcus är en bilnörd. Eller hur? Så, nu ska vi gå hemåt. Det heter CarMax med, vad heter det, läppsbalsam med körsbärssmak. Jag har fattnat den. Ja, titta vad fatt. Och där har du något. Ja, där har du något. Ja, då. Titta. Kolla på mig, Marcus. Så där, då är vi hemma. Och jag tänkte faktiskt... Nej, jag filmar ju inte på Dollarstore. Jag glömde bort det. Jag är inte så... Jag har inte fått in, hur heter det, själva vanan att vlogga. Men jag tänkte faktiskt avsluta för idag, men det blir flera vloggar framöver. Och lite, jag vet att min dotter Alissa vill sminka mig. Så det ska hon få göra i någon video. Och mukbang med syran. Men ni får ha det så bra tills vi ses nästa gång. Och hoppas att ni mår bra och är vid god hälsa. Så får ni... See you.